9 av 10 föräldrar gömmer godis för sina barn. Bästa ställen att gömma är ju högt upp, för de är ju korta. 8 av 10 barn vet var. Mina föräldrar gömmer i ett skåp där de tror att jag inte når. Det är ganska lätt att överlista. Då klättrar jag upp på en stol, upp på diskbänken och tar i lådan. Över kylskåpet. Bakom lite glasflaskor i ett hörnskåp. Men annars har vi skafferiet. Ett skåp i skafferiet. Skafferiet. Lite sådär så att jag står på tå. Det har vi märkt är det bästa stället. De gömmer inte på något annat ställe. Det är vårt godisskafferi. Därför har nu godistillverkaren Malaco tagit fram en serie säkra och diskreta godisgömmor. Konservburkar som har en naturlig plats i köket. En klocka som kan placeras på lämplig höjd. En bok som passar i de flesta miljöer. Och en jordglob konstruerad för att rymma alla dina favoriter. Alla gömmor finns att köpa på malaco.se.